göra med drömmen som sprack? Nu när röken och dimman har lagt sig och dagen gryr och ditt äventyr aldrig någonsin vill komma igång. Din skiva tycks ha fått sig ett hack. Du går på som ingenting har hänt på alla dessa år. Ja, jag vet hur du mår idag, men tiden går också. Du måste skynda i kapp och Sandra, för jag tror vi ska komma att behöva varandra om vi någonsin ska komma någon vart. Stackars jag. Stackars jag.